Så jag har kommit på en otroligt bra plan som jag har haft ganska länge. Det är typ 80% av min portfolio är ganska säkert. Det är så långsamt sparande. Sen har jag de andra 20% som det är verkligen play with. Det är kasinopengar liksom. Ja. Casino on the market. Ja. Den bästa affären jag gjorde var därför jag blev ganska hooked också. För jag shorted the euro mot dollarn. Säger man så på svenska? Jag är kort. Jag kortar ner den. I shorten the bitch.